Då ska vi ta matematik 5000, matte 2b är detta, och jag tar och går igenom några uppgifter. Tänkte ta 13.30 här nu. Och ta A och B där. Vi börjar med A. Bestäm lutningen för en linje genom punkterna. Då har vi en punkt som är 3 och 6. Och sen har vi en annan punkt som är 4 och 1. De har koordinaterna 3, 6 och den andra har 4, 1. Och lutningen K. Då är det ju en formel för det. Y2 minus Y1 delat på X2 minus X1. Jag vet inte om ni får den i formelsamling. Men den ska ni kunna. För den är jättebra när man ska räkna ut ett K-värde. Alltså lutningen på den här linjen. Det här är ju punkt 1. Alltså X-värdet. Där X1 kallar jag den. Den kallar jag Y1. Lilla ettorna kommer för att det är första punkten. Och det är ju X-koordinaten och det där Y. Här kommer punkt 2, då blir det x2 och det andra blir y2. Sen är det bara att sätta in dem i den här formen. K är lika med y2, ja då är det den. 1 minus y1 som är 6. Delat på x2, ja det är 4 minus 3. Och detta blir ju 1 minus 6 blir minus 5. Delat på 4 minus 3 är ju 1. Detta blir en minus femma. Blev det. Jättebra när man ska räkna ut k-värdet. Vi tar B också. Då har vi två andra punkter. Minus 3, minus 5. Och 4, 2. Ja, vi har vår formel. K är lika med y2 minus y1. Delat på x2 minus x1. Här har vi vår första punkt. Då blir det x1, y1. Här är andra punkten x2, y2. y2, k är lika med. Så sätter vi in dem i den här formen. y2 är en tvåa. Minus. Minus 5 där. Ska vi kolla på sen. Delat på. x2 är ju 4. Minus, står det ju där. Minus 3. Ja, 2 minus minus 5, det blir ju plus där. 2 plus 5 är 7, delat på 4 minus minus 3. Det blir också 7. 7 delat på 7 är 1, så K är alltså lika med 1 i det här fallet. Enkelt va? Visst är det enkelt med matematik. Då ska vi se, vi har 13 43 härnäst. Den lyder så här. Bestäm K så att linjerna Y är lika med KX minus 4. Y är lika med KX minus 4. Och Y är lika med 3X plus 1 blir parallella först. Parallella, ska två linjer vara parallella, då ska lutningen vara detsamma. Alltså k-värdet är lutningen i den här y är lika med kx plus m. Den här är central i kapitlet, den måste du kunna. K-värdet måste vara lika för att de ska vara parallella. Och har du glömt parallella så finns det en film om det också att titta på som jag har gjort. Och K-värdet, vad har vi det här? Jo, vi har det på den här va, framför x-et. Så K är lika med 3 i den. Och för att de här ska vara parallella så måste ju även den ha k-värdet 3. Så lutningen är 3 på båda de här. Om de ska vara vinkelräta, ja då finns det en formel som säger att lutningen k1 gånger lutningen på den andra linjen ska vara lika med minus 1. Och då måste vi räkna ut här vilken lutning det ska vara på den andra linjen för att de ska gå, för att de ska bli vinkelräta mot varandra. Har du glömt vinkelräta finns det en film om det också som jag har gjort, och det hittar du under mig där. Men vi vet ju vad K1, det är ju 3.
Det har vi sett där. Det är, trean är framför x-et. Sätter vi in den här. 3 gånger k2 är lika med minus 1. Ja, dela med 3 för att bara få k2. K2 är lika med minus 1/3. Så om en lutning är 3 på den ena linjen så måste den andra linjen ha lutningen minus 1/3 för att de ska vara vinkelräta mot varandra. Så är det. Japp.